lite epoxy idag när jag höll på med de här projekten. Så då tänkte jag att ja, men då ska jag testa någonting som jag aldrig har testat förut. Det här det alla pratar om, cloud effect. Så jag filmade inte under tiden jag gjorde det. Ja, nu syns det så dåligt här under. Men så här ser det ut nu i alla fall. Det är ungefär, ja, vad kan det vara, en kvart sedan jag hällde på den vita. Och det jag gjorde, det var bara att jag hällde ner klar epoxy dit i. Och så la jag på en droppe av varje färg här. Den gula har som en tendens till att försvinna, så den fick jag lägga på lite mer av. Och så sen blandade jag, jag hade minst 10 droppar av den här vita alkoholfärgen. Och så ringlade jag den bara över där. Och nu ska jag vänta i, ja, men 45 minuter till. Sen ska jag hit och swirla runt lite grann, så får vi se imorgon om jag har lyckats med den här cloud-effekten. Så, nu ska vi kolla konsistensen på den här. Om det är dags att swirla. Ja, det såg bra ut. Då kör vi. Där. Så vi väntar till imorgon och ser slutresultat. Spännande. God morgon på er. Nu är det dag 2. Och vi ska plocka ut den här ur formen. Ska vi se om jag lyckas göra någon sån här cloud effects. Det här ska bli jättespännande. Jag vet inte hur ni ser med lyset här, men det ser väldigt mörk ut på ovansidan. Men ja, vi får se. I alla fall första gången jag testade den här cloud effect. Jag har sett många andra göra den och det verkar ju superfint. Men nu, okej, från sidan så ser ni att det är liksom klart en bra bit. Nu kör vi. Wow! Wow! Men kolla! Oj! Vilken grej! Det där vart ju jättehäftigt! Ha! Ser ni? Mm. Till en annan gång. Vad ska jag lära mig av den här då? Det var som sagt första gången. Till en annan gång tror jag att jag ska försöka stoppa ner lite längre. Kanske. Men det här var ju jättebra. Tycker ni? Alltså ser ni bara vad häftig den här blev. Jag är fortfarande fascinerad av effekterna som blev här. Det ser ut som att det, ja, vad kan det vara? Alltså ett garn som är färgat som ligger ihop krullat här inne, men det är ju inte det. Det är ju den här vita strängen med alltså vit alkoholfärg blandad med epoxy som jag la ner som gav den här effekten. Alltså jättehäftigt det här. Det här ska jag absolut göra mer av. Vad tycker ni?